sin Eva som är tillbaks där vid. Jag kastar mig rakt in i frågan till dig, Agneta Karlsson. Förtroendet hos befolkningen visar att vi gärna åker till sjukhus när vi är sjuka och tror att man ibland får en bättre vård för att det är sjukhus. Hur ska ni jobba med att än mer trygga att det är primärvården som är första vägen in? Ja, det handlar ju mycket om det som det diskuterades om här i den tidigare panelen, att förstärka primärvården och den nära vården, utveckla den. Och Annas uppdrag handlar ju just om det. Dels att skärpa lagstiftningen så vi verkligen får till det här som vi nu har diskuterat i 30 år som Ove sa, men också att tillsammans med landstingen diskutera och driva på den faktiska utvecklingen. Det här pågår ju redan på många håll ska man ju säga, men tanken är ju här att vi ska från statens sida kunna pusha på det ytterligare. Och vi gör ju det dels genom att ändra lagstiftningen, men också med mer pengar. Regeringen har aviserat 3 miljarder nu inför nästa år. 1 miljard kallas just för patientmiljard, som handlar om att stimulera fram patient, det vi kallar för patientkontrakt, som egentligen handlar om köfri vård. Att man som patient ska veta vad som händer efter det möte man har, vad som händer härnäst. Lite grann så som man jobbar inom cancervården idag. Kommer då innebära stora förändringar i styrning och organisering i det här, tror du, för att vi ska få till den här nära vården? Ja, både ja och nej. Jag tror ju att det handlar mycket om att avstå styrning, om man nu ska tänka på den här tillitsbaserade styrningen. Vi måste lita mer på professionen i många avseenden. Så därför måste vi backa, tror jag, från politiken på alla nivåer när det gäller en del saker. Men sen gäller det för oss att styra rätt. Kanske fokusera mer på uppföljning och ramar än alla detaljer. Någonting tack sånt. För det. Anders Henriksson, jag har spanat lite på Twitter och följt lite. Oj, oj, oj. Ja, man försöker hänga med på Twitter. Man försöker hänga med. Och där är ju en av frågorna ganska tydligt här. Ja, men hur blir det med resursförflyttningen då? Ja, att jobbet ska mer förändras ut i den här vården. Men hur ska den här förflyttningen, resurserna, hur kommer det att se ut? Kommer det att komma in klumpsumma eller andra saker än pengar det handlar om? Vad är din bild av det? Ja, men min bild är att lite om vi ska börja där Ove slutar. Ni har ju sagt det här förut. Varför ska det ske den här gången? Ja. Och på något sätt liksom känns ju den där diskussionen igen. Va? Och jag känner ju att när vi möter företrädare från egentligen alla delar i professionen eller patientorganisationer, så känns det som att alla är överens om att ska vi klara utmaningarna framöver så måste vi klara av att ställa om. Vi måste se till att flytta få vården närmare. Vi måste se till att stärka patientens både möjlighet att vara delaktig och inflytande. Och vi måste tänka nytt. Och då tror jag att i det så känns det som att vi behöver vara långsiktiga. Vi måste jobba systematiskt med att förbättra konstant. Och då tror jag den här diskussionen om resursförflyttning, att fokuserar vi att den handlar om att flytta pengar från en stor koloss, slutenvården, till primärvården, så har vi ju försökt det tidigare. Inte så jätteframgångsrikt. Utan jag tror vi måste jobba med att förflytta kunskap, kompetens, arbetssätt, hur vi möter vårdens utmaningar och hur vi gör patienten delaktig. Så det handlar väldigt mycket om att förflytta verksamhet och kunskap och kompetens ut i öppnare vårdformer. Och då tror jag ibland handlar det om pengar. Och jag skulle gärna vilja att vi kunde få liksom ett besked om att ytterligare pengar till omställningen. Och vi har fått en del pengar och de ska vi använda. Men framförallt så tror jag det handlar om att fokusera på hur vi jobbar och hur vi organiserar oss. Vad kommer vara den största utmaningen för SKLs medlemmar i det här, tror du, att göra den här omställningen? Och hur kommer ni att stödja medlemmarna från SKL? Alltså och det har ju alla också varit inne på. Ska vi klara det här så är det inte en sak vi behöver göra, utan behöver göra många saker samtidigt. Vi måste se till att fortsätta jobba med kunskapsstyrning, att höja kvaliteten. Vi måste fortsätta jobba med det förebyggande. Vi behöver se till så att vi moderniserar och använder digitala tjänster på ett bra sätt. Så att alla de här områdena så behöver vi liksom förflytta våra positioner, och inte bara på ett område.
Och där kommer SKL att kunna spela en väldigt viktig roll. Vi företräder ju både kommunerna och ibland blir det mycket fokus på landstinget. Vi behöver ha lika mycket fokus på kommunernas verksamhet. Vi förar både kommun och landsting och vi har möjlighet att samla till ett systematiskt förbättringsarbete och utveckling och lära av varandra. Och vi har ju nu anställt en samordnare också, Emma Spark, som kommer få ett litet extra ansvar för att hålla ihop det här. Ni är redo med andra ord. Vi står i startblocken. Tack för det. Då går vi över till Anders Jonsson där. Är ni överens över partigränserna om den här omställningen? Och vem kommer visa vägen? Vad är ni mogna att liksom stödja i det här? Nej, men så länge man har det här i en ganska abstrakt diskussion om att vi ska stärka den nära vården och flytta ut funktioner och så vidare, då är det väldigt lätt att tycka att det finns en enighet mellan politiken. Men jag ser ju att svensk primärvård befinner sig i ett oerhört akut läge där det bara är halva befolkningen då som har fast läkarkontakt i sjukvården. Och det är det som gör att det är mycket av de här problemen som vi ser och som vi har hört om idag. Patienter väljer att hellre gå till akuten. Man får väldigt dålig information om sin sjukdom. Man har små möjligheter att vara delaktig. Mycket av det här handlar om att vi har akuta brister både på specialistsjuksköterskor men inte minst på fasta läkarkontakter i primärvården. Och löser vi inte det problemet, då kan vi heller inte gå vidare i den här utvecklingen som alla är överens om måste ske. Där krävs det åtgärder. Men hur kommer ni att stödja det då? Ja, det måste till ett ganska akut program som jag ser det för att rädda den svenska primärvården, där man ser till att befolkningen får det de vill ha, nämligen en fast läkarkontakt i primärvården. Och då är det bara hälften som har det. Vi har ett stort antal stafettläkare som far runt. Och det går inte att bygga en välfungerande nära vård på 1400 stafettläkare som bemannar den svenska sjukvården. Och vi ser konsekvenserna av det här. Klyftorna ökar, köerna ökar till specialistsjukvården. Patienter börjar i ökad utsträckning använda appar för att få kontakt med sin läkare. Och det här är ett riktigt stort bekymmer. Det här måste man åtgärda akut för att man ska kunna nå det här målet som jag tror att vi är ganska mycket överens om. Och det jag kan säga att jag håller med om i stort sett allting som Vårdförbundet har lyft fram i den här skriften Personcentrerad nära vård. Där lyfter Vårdförbundet också fram det här med egenvård. Vi har en enorm invånarkraft som ska bli en del. Det är inte bara läkarna som ska bära den här, utan vi har mycket att hämta där. Hur ser du på det, de här hälsofrämjande insatserna och egenvård? Det är helt avgörande och där finns det ingen politisk kontrovers. Alla är medvetna om att det vi måste göra det är att se till att arbeta förebyggande. Och där är det inte så att vi har väldigt olika ingångar mellan partierna, skulle jag säga. Mm. Vad gör du? Vad kommer du göra, Anders, konkret i din roll som politiker? Nej, men det vi lyfter från Centerpartiet hela tiden, det är det att svensk primärvård står inför en akut utmaning i det att allt fler, både läkare och sjuksköterskor, väljer att arbeta utanför den. Och då har vi som politiker ambitionen att bygga en stark ny primärvård, en stark ny nära vård. Men vi har varken patienterna eller personalen på vår sida, därför att de har ett väldigt dåligt förtroende idag för den svenska sjukvården. Och då är det på något vis det vi måste angripa. Och ni då är ska ju vinna tillbaka, erövra det. Okej, tack för det. Cecilia Widegren, vad ser du behöver göras för att kompetensförsörja den nära vården? Och hur ser du med de här digitala lösningarna som alla pratar om men som jag tycker bara man ser öa av? Liksom? Hur kommer det att vara en del i? För det är ju inte att det blir distans med digitala lösningar, och det ska ju också vara en del i det nära. Vad tänker du? Sverige behöver ju en nationell kompetensförsörjningsstrategi som väldigt tydligt lyfter utmaningarna, lyfter bekymren, men också som målar bilden vart vi är på väg. För så länge vi inte är överens om vart vi är på väg så kommer vi bara prata om vad det är vi vill med den framtida nära vården. Medarbetarna är ju grunden i det, och Anna lyfter precis, det är i mötet som detta uppstår. Mötet mellan personalen och patienten, och då ska vi förstärka det med attraktionskraft. Så fler vill jobba där imorgon. Ännu fler, och den nära vården, och då måste den bilden vara oerhört tydlig, och då måste vi lyfta det nationellt, och vi måste vara väldigt tydliga om vad den personalförsörjningsstrategin också då är på väg för att klara det imorgon. Vi har medarbetare idag, men de jobbar ju inte i den nära vården idag, men vi vill att de ska göra det imorgon, och vi vill att morgondagens medarbetare jobbar i den nära vården också, och då krävs det. Absolut. Tillgängligheten och kontinuiteten är helt avgörande, för annars blir inte den arbetsplatsen attraktiv nog. Om man då vill uppnå bästa möjliga kvalitet. För det vill ju medarbetaren och det vill patienten.
Men den här då föreställningen av, för jag tycker man hör det ganska ofta, men vad är det som menas med detta nu då? Vad är det vi ska göra? Tala om det då. Vad är era bilder, Anders, när vi säger den nära vården? Hur beskriver du den? Nej, men jag tycker att den handlar väldigt mycket om personcentrerad vård. Att ha vården så nära som möjligt och skapa förutsättningar för patienten. Både att vara delaktig, kunna ta större ansvar för sin egna vård och få möjlighet att också dela med sig av sin kunskap. Så för mig är det väldigt mycket personcentrerat. Och jag träffar ju jättemånga patienter som känner att de är jättenöjda med just det vårdtillfället. Men sen när de tittar på helheten så känner de sig emellanåt som åskådare. Mm. Av sin egen vård och inte delaktig. Och då, för mig handlar det väldigt mycket om personcentrerad vård. Vem är viktigast i att måla de här bilderna som du säger, Cecilia? Det krävs ett nationellt politiskt ledarskap för att måla upp vart Sverige är på väg med svensk hälso- och sjukvård. De medicinska resultaten är på plats i Sverige. Men om vi tappar i tillgänglighet, vi tappar i kontinuitet och vi tappar i förtroende, då måste man greppa det och då måste man göra det politiskt och måla den vägen. Sen är det medarbetarna som ska göra jobbet, men då måste ju känna vart vi är på väg. Då skapas ju attraktionskraften. När attraktionskraften finns där kommer också patienterna att uppleva en än bättre hälso- och sjukvård imorgon. Vad säger du, Agneta, om det? Nej, men jag kan hålla med Cecilia om att det måste vara tydligt vart vi är på väg och att vi måste vara överens om de huvudsakliga utmaningarna. Det tror jag egentligen att vi är. Men det vi behöver göra är att formulera det gemensamt och ringa in huvudområdena tillsammans. Sin Eva som är tillbaka där vid. Jag kastar mig rakt in i frågan till dig, Agneta Karlsson. Förtroendet hos befolkningen visar att vi gärna åker till sjukhus när vi är sjuka och tror att man ibland får en bättre vård för att det är sjukhus. Hur ska ni jobba med att än mer trygga att det är primärvården som är första vägen in? Ja, det handlar ju mycket om det som det diskuterades om här i den tidigare panelen, att förstärka primärvården och den nära vården, utveckla den. Och Annas uppdrag handlar ju just om det. Dels att skärpa lagstiftningen så vi verkligen får till det här som vi nu har diskuterat i 30 år som Ove sa. Men också att tillsammans med landstingen diskutera och driva på den faktiska utvecklingen. Det här pågår ju redan på många håll ska man ju säga, men tanken är ju här att vi ska från statens sida kunna pusha på det ytterligare. Och vi gör ju det dels genom att ändra lagstiftningen men också med mer pengar. Regeringen har aviserat 3 miljarder nu inför nästa år. 1 miljard kallas just för patientmiljard som handlar om att stimulera fram patient, det vi kallar för patientkontrakt som egentligen handlar om köfri vård. Att man som patient ska veta vad som händer efter det möte man har, vad som händer härnäst. Lite grann så som man jobbar inom cancervården idag. Kommer då innebära stora förändringar i styrning och organisering i det här tror du för att vi ska få till den här nära vården? Ja, både ja och nej. Jag tror ju att det handlar mycket om att avstå styrning om man nu ska tänka på den här tillitsbaserade styrningen. Vi måste lita mer på professionen i många avseenden. Så därför måste vi backa, tror jag, från politiken på alla nivåer när det gäller en del saker. Men sen gäller det för oss att styra rätt. Kanske fokusera mer på uppföljning och ramar än alla detaljer. Någonting tack sånt. För det. Anders Henriksson, jag har spanat lite på Twitter och följt lite. Oj, oj, oj. Ja, man försöker hänga med på Twitter. Man försöker hänga med. Och där är ju en av frågorna ganska tydligt här. Ja, men hur blir det med resursförflyttningen då? Ja, att jobbet ska mer förändras ut i den här vården. Men hur ska den här förflyttningen, resurserna, hur kommer det att se ut? Kommer det att komma in klumpsumma eller andra saker än pengar det handlar om? Vad är din bild av det? Ja, men min bild är att och lite om vi ska börja där Ove sluta. Ni har ju sagt det här förut. Varför ska det ske den här gången? Ja. Och på något sätt liksom känns ju den där diskussionen igen. Va? Och jag känner ju att när vi möter företrädare från egentligen alla delar i professionen eller patientorganisationer så känns det som att alla är överens om att ska vi klara utmaningarna framöver så måste vi klara av att ställa om. Vi måste se
se till att flytta få vården närmare. Vi måste se till att stärka patientens både möjlighet att vara delaktig och inflytande. Och vi måste tänka nytt. Och då tror jag att i det så känns det som att vi behöver vara långsiktiga. Vi måste jobba systematiskt med att förbättra konstant. Och då tror jag den här diskussionen om resursförflyttning, att fokuserar vi att den handlar om att flytta pengar från en stor koloss, slutenvården, till primärvården, så har vi ju försökt det tidigare. Inte så jätteframgångsrikt. Utan jag tror vi måste jobba med att förflytta kunskap, kompetens, arbetssätt, hur vi möter vårdens utmaningar och hur vi gör patienten delaktig. Så det handlar väldigt mycket om att förflytta verksamhet och kunskap och kompetens ut i öppnare vårdformer. Och då tror jag ibland handlar det om pengar. Och jag skulle gärna vilja att vi kunde få liksom ett besked om att ytterligare pengar till omställningen. Och vi har ju fått en del pengar och de ska vi använda. Men framförallt så tror jag det handlar om att fokusera på hur vi jobbar och hur vi organiserar oss. Vad kommer vara den största utmaningen för SKLs medlemmar i det här, tror du, att göra den här omställningen? Och hur kommer ni att stödja medlemmarna från SKL? Alltså och det har ju alla också varit inne på. Ska vi klara det här så är det inte en sak vi behöver göra, utan behöver göra många saker samtidigt. Vi måste se till att fortsätta jobba med kunskapsstyrning, att höja kvaliteten. Vi måste fortsätta jobba med det förebyggande. Vi behöver se till så att vi moderniserar och använder digitala tjänster på ett bra sätt. Så att alla de här områdena så behöver vi liksom förflytta våra positioner, och inte bara på ett område. Och där kommer SKL att kunna spela en väldigt viktig roll. Vi företräder ju både kommunerna, och ibland blir det mycket fokus på landstinget. Vi behöver ha lika mycket fokus på kommunernas verksamhet. Vi företräder både kommun och landsting, och vi har möjlighet att samla till ett systematiskt förbättringsarbete och utveckling och lära av varandra. Och vi har ju nu anställt en samordnare också, Emma Spark, som kommer få ett litet extra ansvar för att hålla ihop det här. Ni är redo med andra ord. Vi står i startblocken. Tack för det. Då går vi över till Anders Jonsson där. Är ni överens över partigränserna om den här omställningen? Och vem kommer visa vägen? Vad är ni mogna att liksom stödja i det här? Nej, men så länge man har det här i en ganska abstrakt diskussion om att vi ska stärka den nära vården och flytta ut funktioner och så vidare, då är det väldigt lätt att tycka att det finns en enighet mellan politiken. Men jag ser ju att svensk primärvård befinner sig i ett oerhört akut läge, där det bara är halva befolkningen då som har fast läkarkontakt i sjukvården. Och det är det som gör att det är mycket av de här problemen som vi ser och som vi har hört om idag. Patienter väljer att hellre gå till akuten. Man får väldigt dålig information om sin sjukdom. Man har små möjligheter att vara delaktig. Mycket av det här handlar om att vi har akuta brister både på specialistsjuksköterskor, men inte minst på fasta läkarkontakter i primärvården. Och löser vi inte det problemet, då kan vi heller inte gå vidare i den här utvecklingen som alla är överens om måste ske. Där krävs det åtgärder. Men hur kommer ni att stödja det då? Ja, det måste till ett ganska akut program som jag ser det för att rädda den svenska primärvården, där man ser till att befolkningen får det de vill ha, nämligen en fast läkarkontakt i primärvården. Och då är det bara hälften som har det. Vi har ett stort antal stafettläkare som far runt. Och det går inte att bygga en välfungerande nära vård på 1400 stafettläkare som bemannar den svenska sjukvården. Och vi ser konsekvenserna av det här. Klyftorna ökar, köerna ökar till specialistsjukvården. Patienter börjar i ökad utsträckning använda appar för att få kontakt med sin läkare. Och det här är ett riktigt stort bekymmer. Det här måste man åtgärda akut för att man ska kunna nå det här målet, som jag tror att vi är ganska mycket överens om. Och det jag kan säga att jag håller med om i stort sett allting som Vårdförbundet har lyft fram i den här skriften Personcentrerad nära vård. Där lyfter Vårdförbundet också fram det här med egenvård. Vi har en enorm invånarkraft som ska bli en del. Det är inte bara läkarna som ska bära den här, utan vi har mycket att hämta där. Hur ser du på det, de här hälsofrämjande insatserna och egenvård? Det är helt avgörande, och där finns det som ingen politisk kontrovers. Alla är medvetna om att det vi måste göra är att se till att arbeta förebyggande. Och där är det inte så att vi har väldigt olika ingångar mellan partierna, skulle jag säga. Vad kommer du göra, Anders, konkret i din roll som politiker? Nej, men det vi lyfter från Centerpartiet hela tiden, det är det att svensk primärvård står inför en akut utmaning i det att allt fler, både läkare och sjuksköterskor, väljer att arbeta utanför den.
Och då har vi som politiker ambitionen att bygga en stark ny primärvård, en stark ny nära vård. Men vi har varken patienterna eller personalen på vår sida. Därför att de har ett väldigt dåligt förtroende idag för den svenska sjukvården. Och då är det på något vis det vi måste angripa. Och ni då är ska ju... vinna tillbaka, erövra det. Okej, tack för det. Cecilia Widegren, vad ser du behöver göras för att kompetensförsörja den nära vården? Och hur ser du med de här digitala lösningarna som alla pratar om men som jag tycker bara man ser öa av? Liksom? Hur kommer det att vara en del i? För det är ju inte att det blir distans med digitala lösningar, och det ska ju också vara en del i det nära. Vad tänker du? Sverige behöver ju en nationell kompetensförsörjningsstrategi som väldigt tydligt lyfter utmaningarna, lyfter bekymren, men också som målar bilden vart vi är på väg. För så länge vi inte är överens om vart vi är på väg så kommer vi bara prata om vad det är vi vill med den framtida nära vården. Medarbetarna är ju grunden i det, och Anna lyfter precis, det är i mötet som detta uppstår. Mötet mellan personalen och patienten, och då ska vi förstärka det med attraktionskraft. Så fler vill jobba där imorgon, ännu fler, och den nära vården, och då måste den bilden vara oerhört tydlig, och då måste vi lyfta det nationellt, och vi måste vara väldigt tydliga om vad den personalförsörjningsstrategin också då är på väg för att klara det imorgon. Vi har medarbetare idag, men de jobbar ju inte i den nära vården idag, men vi vill att de ska göra det imorgon, och vi vill att morgondagens medarbetare jobbar i den nära vården också, och då krävs det. Absolut. Tillgängligheten och kontinuiteten är helt avgörande, för annars blir inte den arbetsplatsen attraktiv nog. Om man då vill ha uppnå bästa möjliga kvalitet. För det vill ju medarbetaren och det vill patienten. Men den här då föreställningen av, för jag tycker man hör det ganska ofta, men vad är det som menas med detta nu då? Vad är det vi ska göra? Tala om det då. Vad är era bilder, Anders, när vi säger den nära vården? Hur beskriver du den? Nej, men jag tycker att den handlar väldigt mycket om personcentrerad vård. Att ha vården så nära som möjligt och skapa förutsättningar för patienten. Både att vara delaktig, kunna ta större ansvar för sin egna vård och få möjlighet att också dela med sig av sin kunskap. Så för mig är det väldigt mycket personcentrerat. Och jag träffar ju jättemånga patienter som känner att de är jättenöjda med just det vårdtillfället. Men sen när de tittar på helheten så känner de sig emellanåt som åskådare av sin egen vård och inte delaktig. Och då, för mig handlar det väldigt mycket om personcentrerad vård. Vem är viktigast i att måla de här bilderna som du säger, Cecilia? Det krävs ett nationellt politiskt ledarskap för att måla upp vart Sverige är på väg med svensk hälso- och sjukvård. De medicinska resultaten är på plats i Sverige. Men om vi tappar i tillgänglighet, vi tappar i kontinuitet och vi tappar i förtroende, då måste man greppa det och då måste man göra det politiskt och måla den vägen. Sen är det medarbetarna som ska göra jobbet, men då måste ju känna vart vi är på väg. Då skapas ju attraktionskraften. När attraktionskraften finns där kommer också patienterna att uppleva en än bättre hälso- och sjukvård imorgon. Vad säger du, Agneta, om det? Nej, men jag kan hålla med Cecilia om att det måste vara tydligt vart vi är på väg och att vi måste vara överens om de huvudsakliga utmaningarna. Det tror jag egentligen att vi är, men det vi behöver göra är att formulera det gemensamt och ringa in huvudområdena tillsammans, och det har vi för avsikt att göra också under hösten. Vi har ju en del överenskommelser med landstingen på olika politikområden, men det behöver vi gifta ihop för att se var är de stora utmaningarna under de närmaste åren, och en av dem är utvecklingen av primärvården. En annan helt överskuggande som flera varit inne på är kompetensförsörjningen. Jag kan tycka att det är väldigt märkligt att den frågan som har funnits och puttrat i många, många år inte riktigt har lyfts tidigare. Där har flera regeringar syndat, skulle jag vilja säga. Vi försöker nu på olika sätt jobba med det. Vi har professionsmiljarden som bland annat i år innebar öronmärkning för att kunna utbilda sig till specialistsjuksköterska. Vi har utbyggt ut både läkarutbildning och sjuksköterska utbildning och en rad andra saker. Vi ska också ta fram kvalitetsregler för undersköterskornas nationella mål för vad undersköterskeyrket innebär och så vidare. Det här behövs jättemycket på kompetensförsörjningsområdet, för vi måste ha en bra hälso- och sjukvård. Vi måste ha många vårdyrken, nya och gamla, och det är jätteviktigt att vi får till det för att hälso- och sjukvården ska vara en viktig arbetsplats att jobba inom. Men det är också viktigt att när vi diskuterar hälso- och sjukvården inte bara målar
elände utan också lyfter det som ändå är väldigt positivt. Det görs fantastiska saker runt om i landet och det måste vi lyfta fram. Men vi har utmaningar och de utmaningarna är kanske framförallt inom akutsjukvården och delvis i primärvården på en del ställen i landet. Men jobbar vi med att utveckla nära vården så kan vi öka tillgängligheten. Vi kan också öka attraktionskraften. Så de här frågorna hänger ihop. Men kompetensförsörjningen är verkligen A och O. Då sätter vi kommatecken där. Lisbeth, du som håller koll på Twitterflödet. Är det något som behöver lyftas in i debatten här? Arbeta förebyggande. Eller är det någon som sitter och känner jag måste bara få ställa en fråga? Jo, det är det. Var har vi micken, Annikari? Har vi processen på plats? Ja, upp med den. Där kommer den. Nu. Hallå. Jag heter Margareta Kristensson och är professor i socialmedicin i Linköping. Och jag har också varit med i Nationella kommissionen för jämlik hälsa där vi har diskuterat just en jämlik och hälsofrämjande hälso- och sjukvård. Och det jag någonstans känner är, inte minst i massmedia där man säger att sjukvården är ju den stora politiska frågan. Vi talar om framtidens vård, men vi tappar prefixet hälso. Och jag tror att det faktiskt spelar roll. Om vi tappar prefixet hälso så glömmer vi bort det. Och jag träffar många medarbetare som säger att kärnuppdraget är att ta hand om patienten. Och då handlar preventionen vid sidan om. Så att, vad jag skulle önska det är att vi kan ha en diskussion om hur kan vi få en genuin hälso- och sjukvård så att det förebyggande hälsofrämjande arbetet faktiskt är en genuin del i uppdraget. Det är min önskan. Vi tar först Anders, Sineva, du ska få runda av och koppla ihop allt. Och så har vi Anders här och sen så kommer slutordet med helheten. Nej, Anders, snabbt svar. För att i primärvården kunna jobba ordentligt förebyggande, kontinuitet A och O. Har du en fast kontakt med exempelvis en läkare i primärvården, då finns möjligheten att jobba på det också. Men tyvärr går ju utvecklingen åt fel håll nu, beroende på att klyftorna ökar vad gäller tillgång till hälso- och sjukvård. Och de som drabbas när det är långa köer, dålig tillgänglighet, det är framförallt de med låg utbildning, de som är utlandsfödda och så vidare. Så att jag är oerhört orolig för det. Klyftorna ökar i sjukvården på grund av köerna ökar och därmed ökar också ohälsan. Anders, vad säger du om detta som ett svar? Hur kommer hälsan in? När det gäller nationell samordning så skulle jag vilja säga att det har ju framförts en hel del synpunkter och kritik på att landsting och regioner har haft svårt att samordna sig. Jag skulle vilja säga att vi är nog mer samordnade idag än vad vi någonsin har varit. Och på ett av de områdena är just under jämlik hälsa. Nu sätter vi, jag tittar på Mats var någonstans, nu sätter vi en kunskapsstyrningsorganisation där vi samlar alla regioner och landsting för att just styra på kunskapen för att på det sättet nå en jämlikare vård och höja kvaliteten. Det kommer att rädda liv. Vi sätter nu en strategi för hälsa där vi försöker samla hela sektorn i ett mer förebyggande arbete. Så jag tycker det finns liksom dragningar nu då åt att hitta. Så den här längtan efter en färdriktning, jag kan säga det att när det gäller landsting och regioner så känns det som vi är mer nationellt samordnade idag än vad vi har varit på väldigt, väldigt mycket. Länge. Tack för det. Cecilia, har du en one-liners innan? Vi är på väg mot Cineva avrundning. Målbilden är oerhört viktig så vi tillsammans jobbar mot den. Tack. Agneta? Kontinuitet och samverkan är ju naturligtvis väldigt viktigt. Jag tycker att i det här arbetet med utvecklingen av primärvården så det finns liksom saker vi behöver diskutera ytterligare och det är hur får vi till den här kontinuiteten och hur får vi till samordningen bättre. Där är jag beredd att lyfta på alla stenar så vi får till det. Cineva, vårdförbundet har uttalat ni kommer ta ett ledarskap i omställningen till den nära vården. Ni vill vara med och bygga det nya och inte slåss för det gamla. Och utifrån det du har hört i samtalen här i tre akter, är det något som har överraskat dig? Är det något du särskilt tar med dig? Jag vet att ni kommer ta Twitterflödet med också. Jag lämnar över till dig där för slutordet. Jag tänker så här, att jag brukar säga nu på vårt kansli när vi pratar just om hälso- och sjukvård och framtid så säger jag alltid så här att rätten till hälsa lämnar ingen utanför. Och jag tänker att det vi har just nu som ingen av er egentligen har lyft, det är att vi har en massa unga överlevare.
som kommer att vara de som kommer att använda sig av den sjukvård när de väl behöver den. Men många av dem säger ju oftast till oss när vi träffar dem att de vill kunna leva sitt liv trots sjukdom. Och hur ser man till att de får den möjligheten? Och jag säger också att om inte vi lyckas tillsammans att göra en förändring så kommer de att kräva den. De kommer att kräva den av oss och de kommer att se till att det blir av. Och det märks redan nu tycker jag. De här som tidigare inte lever, inte överlevde, men som vi så himla duktigt i vården klarar av att göra. Och du lever med en sjukdom hela ditt liv, du lever med cancer hela ditt liv, du lever med ett halvt hjärta, du lever med väldigt mycket sjukdom och du vill leva ditt liv. De kommer att ställa de kraven till oss. Så glöm inte att ta med dem. För det tror jag är jätteviktigt. Det vill jag säga. Jag vill också säga ett stort tack till allihopa. Till er. Fantastiskt. Jag vill säga att vi vill och vi tror. Vi kommer inte att göra det här ensamma. Ingen av oss kommer att göra det här ensamma. Utan vi måste göra det här tillsammans. Och tillsammans måste vi hitta de långsiktiga lösningar. Just nu upplever vi att vi gräver där vi står väldigt mycket och försöker göra lösningarna från dag till dag. Jag tror också att vi måste göra det. Men vi måste också titta framåt. Hur hittar vi de nya framtida lösningarna? Och vilka är de där som vi inte vill lämna utanför? För rätten till hälsa, den lämnar ingen utanför. Och ta med dem i den dialogen vi har.